Amén. Vamos a orar, hermanos. Vi ska börja med att be mina syskon. Amado Padre, te damos toda gloria y toda honra, Señor. Älskade Fader, vi ger dig all ära, all heder. Bendecimos tu palabra. Vi välsignar ditt ord. Bendecimos tu nombre, Señor. Vi välsignar ditt namn, Herre. Gracias por tu Espíritu Santo, Señor, Vi tackar dig för den heliga que nos anden revela tu palabra, Padre. som uppenbarar ditt ord, En el nombre de Fader. Jesús, I Jesu Kristi namn. Señor, que todo cansancio y lo echamos fuera de nosotros, Señor. Så slänger vi bort all trötthet Todo ur pensamiento oss, que Herre. quiera distraernos, Señor, también lo echamos fuera. All den tanke som vill komma för att distrahera slänger vi bort, Señor, Herre. que podamos recibir tu palabra Låt oss kunna ta emot utav ditt ord. y que esa palabra, Señor, dé fruto. Att det ordet ska ge frukt. Fruto en abundancia, Señor. Frukt i överflöd, Herren. En el nombre poderoso de Jesús, I det mäktiga namnet som är Jesus. declaramos que tu palabra es la verdad, Señor. Så deklarerar vi att ordet är sanningen. Amén. Amen. Amén. ¿Cuántos de los que estamos aquí Många utav de som är här estuvimos hace 5 años atrás aquí? var här även för 5 år Ahí quiero ver, a sedan. ver. La mitad más o menos. Ungefär hälften av församlingen. Les pregunto esto porque estaba recordando que el Señor nos habló más o menos hace 5 años atrás. Och jag frågade här för att jag började minnas om att Herren frågade oss för ungefär 5 år sedan. Y estuvimos en un culto, la presencia de Dios estuvo fuerte, la presencia de Dios. Vi hade ett möte och Guds närvaro var väldigt stark här. Y de pronto, mire, cuando el Señor va a hablar, todo se sujeta, todo se somete a Él. När Herren ska tala så underordnar sig alltihopa. Así que de pronto todo quedó en silencio y una hermana se levantó con una palabra del Señor. Plötsligt vart allting tyst och en av våra systrar ställde sig upp för hon hade ett Vino ord hacia från los Gud. pastores adelante y bueno, percibimos que el Señor quería decir algo a la iglesia. Hon klev fram till pastorerna och vi kände att hon behövde säga något till församlingen. Así que dio el mensaje que tenía en su corazón que el Señor le estaba poniendo. Så hon gav det här meddelandet som Herren hade lagt i hennes hjärta. Y bueno, no voy a leerlo todo, pero hace 5 años no tenía esto yo, pero ahora sí lo tengo. Jag ska inte läsa upp det helt, men jag måste sätta på mig något som jag inte hade för 5 år sedan, men nu har jag det. Pasan los años. Åren går. Y el Señor dijo lo siguiente. Och Herren sa följande. Dijo, yo soy el Señor, soy un Dios celoso. Jag är Herren, jag är en Gud som är avundsjuk av mig. Dijo, vienen tiempos muy difíciles Det kommer komma svåra stunder para el mundo, till världen. olas muy grandes, Vågor som är stora. desastres, Olika katastrofer. pero los que permanecen en mí, Men de som blir kvar i mig los que permanecen en mi palabra, och blir kvar i mitt ord van a salir adelante o airosos de todas estas situaciones kommer gå ur det här segrare. que vienen sobre estas situaciones que vienen sobre el mundo. Kommer komma ur på ett bra sätt ur alla de här situationerna som kommer över världen. Y también el Señor recordó que tengamos en cuenta que Él venció la muerte y a Satanás. Och han fick oss att komma ihåg också att det var han som segrade över döden och över Satan. Y que el que cree en Él Att den som tror på honom y permanece en Él, och som blir kvar i Gud son uno con Él, är en i honom. así como el Padre y el Hijo son uno. Precis så som Fadern och Sonen är en. Dijo también, yo los amo, Och han sa även, jag älskar er. yo soy vuestro Padre, Jag är eran fader. los he amado desde antes de la fundación del mundo. Jag har älskat er sedan innan världen var till. Pero viene el final del tiempo también. Men tiden kommer, sluttiden. Vendrán muchas dificultades, Det kommer komma många svårigheter. pero manténganse orando, Men bli kvar i bön. manténganse firmes, Var starka. Var fasta. ayúdense unos a otros, Hjälp varandra. ámense unos a otros, Och älska varandra. como yo los he amado. Så som jag har älskat er.
Y el Señor dio una serie de versículos. Och vi fick även verser från Herren. Si usted quiere, al final le envío los versículos que tienen que ver con todo esto que estamos hablando. Om ni vill så kan vi sända verserna till er sen som handlar om allt det här vi pratar om. El Señor también dijo, no olviden que vuestros pecados han sido perdonados. Och Herren sa också, glöm inte att era synder har blivit förlåtna. No se dejen engañar, Låt er inte bli lurade, confíen en mí, utan lita på mig. no miren hacia atrás. Titta inte bak. Son nuevas criaturas, Ni är nya skapelser. las cosas viejas pasaron. Det gamla, det är förbi. De esto hace como 5 años atrás que el Señor habló estas cosas a la iglesia. För 5 år sedan så talade Gud det här meddelandet som vi läste upp. Y yo no sé cuántos de nosotros hemos recordado esto, Och jag vet inte hur många av er som har kommit ihåg det här. pero hay muchas cosas que se nos van de la memoria. Men det är väldigt mycket som vi ibland tappar i minnet. Hay muchas cosas que de repente escuchamos aquí y saliendo de aquí se nos olvidan. Många saker som vi ibland när vi är här kan lyssna till, men så fort vi går härifrån så glömmer vi bort det. Y el mensaje que tengo para hoy Det meddelandet som jag har för er idag tiene que ver un poco con esto. har lite att göra med det vi har pratat om. Y vamos a empezar ahí en Romanos capítulo 2, verso 4. Och vi ska börja med att läsa i Romarbrevet kapitel 2, vers 4. Hay cosas que Dios quiere que tengamos claro, Det finns saker som Gud vill att vi ska ha klart för oss. que lo tengamos presente. Att vi ska ha det närvarande. Uno, para no ser engañados Ett är ju för att vi inte ska bli lurade. y para mantenernos firmes, como decía hace 5 años atrás, Men även för att vi ska kunna stå fast så som han bad oss göra för 5 år en sedan. esta palabra que nos dio a la iglesia. I det här ordet som han gav till församlingen. Capítulo 2 de Romanos, el verso 4. Romarbrevet kapitel 2, vers 4. Dice, o menospreciáis las riquezas de su benignidad, paciencia y longanimidad, ignorando que su benignidad te guía al arrepentimiento. Eller föraktar du hans stora godhet, mildhet och tålamod? Förstår inte att det är hans godhet som för dig till omvändelse. La palabra nos dice, o menospreciáis, ¿no? Ordet här säger, eller föraktar du? Y nombra ciertos atributos de Dios. Och så nämner han olika saker från Gud. El hecho es de que muchas veces nosotros menospreciamos muchas cosas. Saken är den att vi många gånger kan förakta många saker. Si hablamos de menospreciar, ¿qué cosa es menospreciar? Vad innebär det? Att förakta? Yo entiendo por menospreciar que es ponerle menos valor a algo de lo que realmente tiene. Jag kan förstå att när man föraktar något så är det att sätta ett mindre värde på något än vad det egentligen ska ha. ¿Cierto? Yo Inte sant? estoy menospreciando, le estoy poniendo menos valor Man föraktar något, man sätter ett annat värde på saken, något mindre, de lo que realmente tiene. än vad det egentligen bör ha. Y muchas veces el Señor nos ha hablado cosas Många gånger så har Gud talat till oss que no saker le hemos tomado el valor que realmente tiene. som vi inte har satt ett värde på, ett värde som egentligen bör ha. Muchas de las cosas que Dios nos ha hablado se han cumplido Många av de sakerna som Gud har talat till oss har uppfyllts. y se han cumplido tal y cual Dios las dijo. Och på så sätt så som Herren har sagt att det skulle ske. Y no solamente hablo de las cosas que están escritas en la palabra de Dios, Och jag nämner inte bara om de sakerna som står skrivet i Herrens ord. sino estoy hablando de cosas que Dios ha hablado a través de hermanos aquí. Jag talar även om saker som Gud har talat genom våra syskon här i församlingen. Pero hemos menospreciado, no les hemos dado el valor que realmente tienen. Men de sakerna har vi föraktat. Vi har inte gett den det värdet som det bör ha. Y es así que de repente, si nos ponemos a pensar un poquito y a dar una vuelta por nuestra propia vida, Om vi börjar tänka på det här och sätter det i samma veva som med vårt liv, menospreciamos muchas cosas. så har vi föraktat många saker. Para hablar de nosotros, a veces le estamos dando menos valor a nuestra vida de la que realmente tiene.
Ibland så kanske man sätter ett mindre värde på ens eget liv än vad det egentligen bör ha. Nuestra vida tiene un valor alto. Vårt liv har ett högt värde. Por eso es que Dios envió a Jesucristo a morir en la cruz por nosotros. Det är därför Gud sände Jesus Kristus för att dö på korset Si no för tuviera oss. un valor para Dios, nuestra vida, Om vårt liv inte hade något värde för Gud, Él nos hubiera dejado que vivamos como querramos så hade han låtit oss leva så som vi vill. y que al final paguemos las consecuencias de nuestros actos. Och att vi sen mot slutet ska betala för det priset, för det Pero så som vi har Él levt. envía a Jesucristo Men han har sänt Jesus Kristus para tomar nuestro lugar, för att ta våran plats. para que nosotros podamos tener vida, la vida de Dios hoy. För att vi nu ska kunna ha Guds liv. Así que muchos de nosotros hemos menospreciado nuestras propias vidas. Så många av oss har föraktat vårt eget liv. No le hemos dado el valor que realmente tiene. Vi har inte gett det värdet som det egentligen ska ha. Si tú has sido lavado con la sangre de Jesús, Om du har blivit tvättad med Kristi blod has recibido vida, och du har tagit emot liv, entonces tú vales la sangre de Jesús. så är du värd Kristi blod. Tu vida vale la sangre de Jesús. Ditt liv är värd Kristi blod. Él te amó y murió por ti. Han älskade och han dog för dig. Yo no sé si alguna vez te has puesto a pensar en esto, Jag vet inte om du någon gång har tänkt på det här. pero Él entregó su vida Men han gav sitt liv para que tú puedas vivir eternamente för att du ska kunna leva för evigt. cuando sea el momento de dejar esta tierra. När stunden kommer för att vi ska lämna den här jorden, den här platsen. Le hemos dado no el valor que realmente tiene nuestra vida Vi har inte gett det värdet som vårt liv egentligen ska ha. para Dios. Som det värdet som Gud har satt. ¿Mm? A veces menospreciamos también el valor que tiene nuestra familia, por ejemplo. Ibland så föraktar vi även värdet som våra familj har. Nuestra esposa, nuestros hijos. Våra barn, våra fruar. A veces corremos y corremos y corremos tratando de alcanzar muchas metas Ibland så springer vi och försöker nå många mål en este mundo i den här världen. y descuidamos la familia. Och så föraktar vi våra familjer. Y de pronto cuando estamos alcanzando cosas, Och sen när vi börjar nå saker vemos que nuestra familia se va destruyendo. så ser vi att våra familjer håller på att förgörs. ¿De qué nos valió correr tanto? Och till vilket värde var det för att vi skulle springa så Porque lo mycket? primero que uno piensa, bueno, yo hago esto para darle a mi familia lo mejor. Det första man tänker är att men jag gör allt det här för att min familj ska få något bra. Pero de pronto alcanzas algo y pierdes la familia. Men du når kanske fram men du förlorar din familj. ¿De qué valió la carrera? Och var det värt loppet? Ponemos atención en cosas que no tienen el valor que deben tener a nuestros ojos. Vi börjar sätta värde på annat som inte är till för oss. Cuando el Señor dio un mensaje a la gente que le escuchaba y le decía de que no se preocupen por las cosas del mundo. När Herren gav ett meddelande till de folket som lyssnade och sa oroa er inte för världens saker, för det världsliga. No persigan estas cosas. Jaga inte efter det El Señor här. tiene cuidado de estas cosas. Herren har hand om allt det här. Busca el reino de Dios. Sök Guds rike. Busca el reino de Dios. Sök Guds Busca el rike. gobierno de Dios. Sök hans Y regering. todo lo que tú necesitas Och allt det du behöver te va a ser añadido. kommer att ges till dig. Ahora yo no le estoy diciendo, hermano, Jag säger inte dig que usted no tiene que estudiar y no tiene que trabajar y no tiene que hacer sus cosas. att du inte ska plugga, att du inte ska jobba eller göra de sakerna. Son cosas que tenemos que hacer, Det är saker som vi måste göra. pero que no sea algo que te quite el sueño, que no sea algo que sea tu prioridad, Men låt inte det här vara någonting som får bort dina drömmar, något som blir en prioritet. sino que sea tu prioridad tener una relación con Dios. Utan din prioritet ska vara att du ska ha en relation till Gud. Miren lo que dice el Señor aquí en Lucas capítulo 12. I Lukas evangeliet säger Herren följande. Lucas capítulo 12, del verso 31. Lukas kapitel 12 från vers 31.
Dice, mas buscad el reino de Dios y todas estas cosas os serán añadidas. No temáis, manada pequeña, porque a vuestro Padre le ha placido daros el reino. Vended todo lo que poseéis y dad limosna. Haceos bolsas que no se envejezcan, tesoro en los cielos que no se agote, donde el ladrón no llega ni polilla destruye. Porque donde está vuestro tesoro, allí estará también vuestro corazón. När ni sök hans rike så ska ni få detta också. Var inte rädda, du lilla jord. Ty er fader har beslutat att ge er riket. Sälj vad ni äger och ge gåvor. Skaffa er en börs som inte slits ut. En outmättlig skatt i himlen. Dit ingen tjuv når och där ingen mal förstör. Ty där er skatt är, där kommer också ert hjärta att vara. Interesante que después que el Señor habla de que no se preocupen por estas cosas, Efter att Herren har talat om att man inte ska oroa sig för de här sakerna. no pierdan el sueño por estas cosas, Förlora inte er dröm, ert mål på grund av de här sakerna. no entres en estrés por preocuparte por las cosas naturales. Och kliv inte in i någon stress för att oroa dig för alla de här Son sakerna, una naturliga parte de saker. nuestra vida, Det är bara en del av vårt liv. pero no es lo más importante. Men det är inte det viktigaste. Pero otra cosa interesante aquí es que el Señor después de esto Men något annat som är intressant är att Herren efter allt det här dice, no temáis, säger frukta inte. no temáis, Frukta inte. porque al Padre le ha placido entregaros el reino. För er fader har beslutat att ge er riket. Yo no sé si logramos entender esto, hermano. Jag vet inte om ni lyckas förstå det här. Dice, le estaba hablando a personas que todavía no conocían mucho la profundidad de Dios, Han talade till personer som inte kände till Guds djupen. pero les dice que no teman porque a Dios le ha placido. Men han sa, var inte rädd, till er fader har beslutat. ¿Qué entendemos nosotros porque al Padre le ha placido? Él quiere darlo, Och vad innebär det? Det är ju att han vill ge oss. él quiere entregarlo, Han vill överlämna. quiere entregarnos su reino a nosotros, Han vill överlämna utav hans rike till oss. quiere que poseamos ese reino. Han vill att vi ska vara ägare utav A det Él le ha här placido riket. eso, För honom har det här varit något bra. Él se regocija en eso, Han glädjer sig i que det nosotros här. podamos vivir el reino de Dios Att vi aquí en ska la tierra. leva Guds rike här på jorden. Y si usted se pone a comparar el reino de Dios, Och om du börjar jämföra Guds rike, en los cielos no hay enfermedad, i himlen så finns det inga sjukdomar. ¿o no? En el cielo no hay pobreza, Det finns ingen fattigdom uppe i himlen. en el cielo no hay preocupación. Det finns ingen oro. Y Él dijo, el reino de los cielos se ha acercado Och han sa, Guds rike har närmat y sig. que a Él le ha placido entregarte el reino. Och att för honom är det en fröjd att överlämna det. Él se alegra en darte el reino, Han glädjer sig att ge av hans rike. pero parece que no lo hemos tomado el valor que realmente tiene. Men vi har inte tagit det värdet som det bör ha. El que nosotros le pertenezcamos a otro reino, Att vi tillhör ett annat rike. un reino que es superior al de esta tierra. Tillhör ett rike som är över den här jorden. Mire, en este reino I det här riket la oración hace visible lo que no se ve. så gör bönen, det vi inte ser gör bönen synlig. Lo que nosotros no vemos, Det vi inte ser lo hacemos visible gör vi synlig a través de la fe genom tron. en lo que Él ha dicho, Tron på det han har sagt. pero cuando nosotros venimos en oración a Él, Men när vi kommer i bön inför honom, apenas nos presentamos en oración, så fort vi presenterar oss inför bön, es porque estamos confiando en que Él va a hacer algo, ¿o no? så är det för att vi litar på att han ska göra något, inte sant? Usted cuando va a orar, pues sí, vamos a probar nomás a ver qué pasa, ¿no? När du ber så kanske du känner, ja vi ska se vad som händer. Ay, a ver si el Señor responde, pues vamos a ver, ¿no? Vi får se om Herren El svarar. pastor dice que hay que orar, el hermano Carlos nos predicó que hay que orar. Pastor säger att vi ska be, våran broder Carlos pratade om att bönen har kraft. Vamos a ver qué pasa, pues. Låt oss se vad som händer. No, hermano, al Señor le ha placido darte el reino. Herren har fröjdat sig att ge hans rike. Tantas cosas que tú puedes cambiar, situaciones que tú puedes cambiar. Det
Det finns så många saker och situationer som du kan förändra poniendo tu confianza en Él. när du sätter din tillit till honom. Pero no le damos el valor que realmente tiene lo que Él ha dicho. Men vi ger inte det rätta värdet till det han egentligen har sagt. A veces yo digo, ¿por qué soy así? Och ibland så frågar man sig, men varför? Varför är jag så här? ¿Por qué, Señor? Varför, Herren? ¿Por qué me hiciste así? Varför har du gjort mig så Ahora här? la culpa es de Dios, Man beskyller ¿no? Gud. Porque le digo, Señor, ¿por qué me hiciste así? Varför gjorde du mig så Tú här? tienes la säger man. culpa. Det är ditt Tú me fel. hiciste así. Du har skapat mig så Hermano, här. el pecado nos hizo así. Nej, synden har gjort oss La så. caída nos hizo así. Fallet. Pero Har Dios gjort nos oss. creó con su mente, con la mente de Cristo. Men Kristus har gett oss, eller Gud har gett oss kristen mentalitet. Nos ha creado eternos. Han har skapat oss till något evigt. ¿Usted se imagina? Kan du föreställa Cuando dig? dejemos esta tierra vamos a estar viviendo eternamente. När vi lämnar den här jorden så kommer vi leva evigt. Mire a su hermano que está al costado, Titta på den som sitter bredvid dig. porque lo va a seguir viendo en el Señor arriba. För du kommer fortsätta följa den personen upp i himlen Así med Herren. que vaya acostumbrándose, no, hermano. Så börja att vänja er. Que ahí también va a estar su hermano. Där kommer er broder eller syster Ja. också vara. A lo que quiero ir, hermano, es que menospreciamos realmente lo que tiene valor. Jag vill säga att många gånger så föraktar vi det som egentligen har värde. Y teniendo la posibilidad de alcanzar todas las cosas que necesitamos Och när vi har den här möjligheten att nå alla de sakerna som en vi el behöver Señor, i en el Señor, Herren, estamos buscando en el mundo respuestas så söker vi svar i världen que nos van a traer problemas. som bara kommer föra med sig problem. Dice, porque donde está vuestro tesoro, allí estará tu corazón. Så där vår skatt är, där kommer ditt hjärta vara. Más adelante vamos a entrar un poco en eso. Längre fram ska vi prata lite mer kring det här. Otra de las cosas que le damos menos valor o que menospreciamos En annan sak som vi gör mindre, eller lägger mindre värde till, es el Espíritu Santo de Dios. det är Guds heliga ande. Tú has sido sellado con el Espíritu Santo de Dios. Du har blivit märkt med Guds heliga El ande. Espíritu Santo de Dios, si tú has recibido a Cristo, Om du har tagit emot Kristus el Espíritu de Dios vive en ti. så bor Guds ande i dig. Y dice la palabra que te anhela, Och ordet säger att den längtar. que el Espíritu de Dios te anhela celosamente. Att Guds heliga ande längtar efter dig. ¿Alguna vez ha estado celoso usted? Har ni någon gång varit Ya no se haft acuerda, ¿no? avundsjuka? Esa fue la vieja vida, ya no se acuerda Ni usted kanske ya. inte kommer ihåg det här längre, för det var ett gamla liv. ¿Mm? ¿Es un problema los celos o no? Avundsjuka, det är ett problem, inte sant? ¿Sí o no? De ahí, quiera, ya son las 5:05. No llega, se fue a las 5:03. Man sitter på klockan och ¿Qué man estará säger haciendo? vad händer? Han har inte ¿Dónde se kommit habrá än. ido? Han eller hon har inte kommit. Vart har de tagit vägen? Dice que el Señor nos anhela celosamente. I ordet står det att Guds heliga ande längtar efter oss. El Espíritu På ett de Dios avundsjukt nos sätt. anhela celosamente. Längtar efter oss på ett sådant sätt. Quiero tener comunión Den contigo. säger, jag vill ha samhörighet med dig. Apaga la tele, Stäng av tvn. cierra el Facebook. Stäng av Facebook. Quiero tener una comunión contigo. Jag vill ha Y el en Espíritu relation med te dig. comienza a inquietar por dentro. Och anden börjar att Y ge oro inom Y dig. tú sabes que tienes que moverte de ahí y ir en comunión, en oración con Dios. Och du känner av det här att du ska gå ifrån det du håller på med och gå in och ha en tid med den heliga anden. Pero de pronto dices, no, es los frijoles que me comí, algo me está molestando adentro. Men du kanske tror att det är någonting du har ätit, No, hermano, bönorna eller så, som es el Señor håller que på te- och stör där inne. Es el Señor que te anhela. Men det är inte det, det är Herren som Él längtar efter anhela dig. pasar tiempo con nosotros. Han längtar efter att få spendera tid med dig. Él anhela pasar tiempo con nosotros Han längtar- diariamente. Han längtar dagligen efter att få spendera tid med dig. Pero hemos quitado el valor realmente que tiene Men vi har tagit bort det värdet som det egentligen har. la presencia de Dios. Som Guds närvaro har. Dice la palabra de Dios Guds ord säger que el Espíritu nos va a mostrar todas las cosas que van a venir.
Anden ska visa oss alla de sakerna som ska komma. Es como que si tú tuvieras un diario, un periódico, Det är som att du skulle ha en tidning que te va contando las cosas que van a venir la próxima semana. som berättar för dig om allt det som händer, som ska hända. ¿Cuántos no veckorna. buscarían qué número salió en la lotería para ver cuál compra, no? Hur många skulle inte vilja se numren till lottosvaren för att veta vilket lott El man ska ganador, köpa? ¿no? Porque la noticia es para la próxima semana. För nyheten är ju för veckan som följer. El Espíritu nos va a avisar las cosas que van a venir. Den heliga anden ska tala om sakerna som kommer att ske. Él anhela tener comunión con nosotros. Och han längtar efter att ha den här gemenskapen med oss. Él anhela pasar tiempo con nosotros. Han längtar efter att få spendera tid med oss. Y volvamos al versículo de Romanos, Och vi ska gå tillbaka till versen i Romarbrevet, capítulo 2, verso 4. kapitel 2, vers 4. Me cayó el loto. No, que el loto es para separar nomás la hoja. Det var ingen lotto svar som trillade ut, utan No es loto. Ya. Verso 4 dice, o menospreciáis las riquezas de su benignidad, paciencia y longanimidad, ignorando que su benignidad te guía al arrepentimiento. Och vi läser i Romarbrevet 2:4. Eller föraktar du hans stora godhet, mildhet och tålamod och förstår inte att det är hans godhet som för dig till omvändelse? ¿Entendemos todos que Dios es bueno? Förstår vi allihopa att Gud är god? ¿Entendemos cuán bueno es Dios? Förstår vi hur god han är? ¿A cuántos se le pasa por la cabeza a veces que va a hacer algo mal? Hur många kan ibland tänka, eller tänker när man ska göra något dumt, Y de pronto piensa que Dios lo va a castigar. och sen så börjar du tänka att Gud kommer nog straffa en. Si tú estás pensando eso, no conoces la bondad de Dios. Om du känner till det här så känner du inte till hans godhet. Una persona que es buena, que es benigna, como dice ahí la palabra, Person som är god, som det står i ordet, que es lo que es Dios, vilket är det Gud är. es alguien que es comprensivo. Alguien que es comprensivo, Det är que har förståelse en som har förståelse por tu condición. för ditt levne. Es comprensivo por tu debilidad. Den har förståelse för din svaghet. Entiende Den förstår lo que tú pasas. det du går igenom. Él comprende y entiende la situación que tú vives. Den känner till och kan förstå den situation du lever. Una persona benigna, cuando digo una persona estoy hablando de lo que es Dios. När jag talar om en person så talar jag om det Gud är. Es una persona agradable en su trato. Det är en person som har en vänlighet, en godhet No te va a tratar sitt mal. handlande. Han eller hon kommer inte behandla dig dåligt. No te va a tratar de una manera que te ofenda. Kommer inte behandla dig på ett sätt som skadar dig. Es una persona tolerante, Det är en tålmodig person. que a pesar que nosotros hagamos tantas cosas que ofenden a Dios, Även om man gör många saker som inte behagar Gud, está dispuesto a perdonar. så är den här personen ändå villig att förlåta. Eso habla de una persona benigna, de una persona tolerante. Det här talar om en person med mildhet och tålamod. Es alguien que no está en los extremos. En person som inte är i det här extrema. O está recontra molesto, En som är otroligt arg. o está en el otro extremo de que no le interesa nada. Eller i den här andra extrema personen som inte har något No intresse es för något. así una persona que es benigna. En person som är mildhet är inte så. Att ¿Cuántas de splittar veces- sidor. ¿Cuántas veces Dios nos ha perdonado? Hur många gånger har Gud inte förlåtit ¿Cuántas oss? veces nos hemos equivocado y cuántas Dios nos ha perdonado? Hur många gånger har vi inte gjort fel men Gud har fortfarande förlåtit oss? Todas las veces, Alla gånger. ¿o no? Eller? Todas, Alla. todas. Alla.
¿Y qué hablar de la paciencia de Dios? Och vad ska vi säga om Guds tålamod? ¿Ha sido paciente Dios? Har han varit en Gud med tålamod? ¿Ha sido paciente contigo Dios? Har han haft tålamod med dig, Gud? Cierto que sí. Visst har han det? Ha sido paciente con nosotros. Han har haft tålamod med oss. ¿Cuántas veces le hemos prometido cosas Hur många gånger har vi inte lovat honom saker y no la hemos cumplido? och så har vi inte uppfyllt det? Y Él es paciente. Men han har tålamod. Él no se exalta, no se airía. ¿Cómo se dice? Bueno, eso. Él no se exalta. Dice, ahora, mentiroso. Han blir inte upprörd och säger, men du lögnare. Él es paciente. Han har tålamod. Espera, Han väntar. espera, Han väntar på dig. espera. Han väntar. Él sabe y espera que tú puedas escuchar su espíritu que está en ti. Han väntar in dig och låter dig lyssna till den heliga ande som finns i dig. El que es paciente tiene la capacidad de soportar ofensas. Det som har tålamod är kapabel att kunna ta emot om någon säger något dumt om en. Y él soporta eso. Och han kan tåla det. Y espera que tú en un momento te des cuenta de lo que hiciste. Och den här personen som har tålamod väntar in tills du inser vad du har gjort. Y él espera, Den personen kan vänta. porque nos ama, espera. För att han älskar oss och han väntar. La longanimidad es un buen ánimo cuando las cosas no están muy bien. ¿Cómo está en sueco ahí? En el verso 4. Dime ahí cómo, di el verso 4, a ver. Eller föraktar du hans stora godhet, mildhet Mildhet. och tålamod och Och förstår tålamod. inte att hans godhet ¿Mm? som för dig till omvändelse. Ok. En sueco está mildhet. ¿Qué más? På svenska så Godhet. står det godhet, mildhet och tålamod. Hemos hablado del tolamud y hemos hablado de la bondad. Vi har talat om tålamod och mildhet. Entonces, no, del De- tolamud y godhet. Godhet, nu är det mildhet. ¿Sí? Esto es que tiene que ver con longanimidad. ¿Ok? Es un buen ánimo Det är någon som har en bra karaktär. inclusive en los momentos difíciles. Även i de svåra stunderna. Así que todas estas cosas es Dios y espera por nosotros. Alla de här sakerna är Gud och han väntar på oss. Pero la palabra nos dice ahí, no menosprecies esto. Men ordet säger till oss här att vi inte ska förakta allt No det här. menosprecies que Dios es bueno, Förakta inte att Herren är god. que Él te perdona, Att han förlåter dig. que Él te espera. Att han väntar på dig. No menosprecies esto, Förakta inte det här. porque todo esto, För allt det här, toda esta bondad de Dios, all den här godheten, toda esta paciencia de Dios, all den här tålamoden från Gud. lo que quiere Dios con esto, Det Gud vill med que tú allt det conozcas här de su amor, är att du ska känna till utav hans kärlek. es para guiarte al arrepentimiento. Och det är för att det ska ta dig till omvändelsen. No es para que nosotros sigamos viviendo como querramos vivir. Det är inte för att vi ska fortsätta att leva så som vi vill leva. Es para, Él quiere con eso, mostrando su paciencia, Han vill med det här visa sitt tålamod, mostrando su perdón, visa hans förlåtelse mostrando lo bueno que es con nosotros. och visa det goda som han är med oss. Que a pesar que nosotros somos infieles, Trots att vi ibland inte kan vara trofasta Él permanece fiel. så är han det. Y cuando tú levantas tu voz a Él, Och när du höjer din röst för honom Él te responde. så svarar han. Responde tus oraciones. Han svarar på dina böner. Pero Él quiere que conozcas estas cosas, Men han vill att du ska lära känna alla de här porque estas sakerna. cosas För att de här sakerna lo que quieren guiarte es el arrepentimiento. är det som kommer leda dig till omvändelsen. Lo que es fantástico con la gracia de Dios, Det som är underbart med Guds nåd. no
No sé si lo dije la vez pasada, pero lo voy a decir de nuevo. Jag vet inte om jag sa det förra veckan, men jag kommer säga det på nytt. Lo que es tan grande con la gracia de Dios Det som är så stort med Guds nåd es que la gracia de Dios är att hans nåd va a mostrar lo que hay en nuestro corazón. kommer visa det som finns i vårt hjärta. Porque cuando tú conoces la gracia de Dios, För när du känner till Guds nåd, tú conoces la bondad de Dios, känner till hans godhet, conoces el perdón de Dios, hans förlåtelse, tú tienes dos opciones. så har du två val. O tú dices, Antingen säger du, cuán bueno es Dios, åh se vad god Gud är, todo lo que me ha perdonado, allt som han har förlåtit mig. yo quiero vivir para Él. Och nu vill jag leva för honom. Ya no quiero vivir para mí, Och jag vill inte leva för mig yo själv, quiero vivir para Él. utan jag lever för Quiero honom. hacer su voluntad. Jag gör hans vilja. Y lo otro Och det andra es que tú conoces la bondad de Dios, är att du känner till Herrens godhet. que Dios te ha perdonado todos tus pecados, Att Gud har förlåtit alla dina synder. tus pecados pasados, Dina synder som du hade förr. tus pecados presentes Dina synder som är nu. y tus pecados futuros. Och de framtida. Y conocer la bondad de Dios Och att känna till hans godhet a muchos los lleva kommer ta oss a vivir una vida fuera de la voluntad de Dios. A vivir una vida fuera de la voluntad att de Dios. leva ett liv från Guds vilja. Porque lo primero que piensan en su corazón, Det första man tänker i hans hjärta ahora puedo hacer lo que quiera. är att nu kan jag göra vad jag vill. Estoy perdonado. Han har förlåtit mig redan. Él me ha perdonado todos mis pecados. Han har förlåtit alla mina synder. Oh. Todos los días, año nuevo, Varje dag är som Nytt år. ett nytt år. fiesta. Det är en fest. Puedo hacer lo que quiero. Jag kan göra som jag He vill. sido perdonado. Jag har blivit förlåten. Pero en estas dos cosas, Men i de här två sakerna, lo que se está mostrando es lo que hay en el corazón de la persona. det som visar sig är vad som finns i personens hjärta. Porque donde está tu tesoro, Där din skatt är, ahí está tu corazón. där är ditt hjärta. Por el fruto se conoce el árbol, hermano. Genom frukten som man ger kommer man känna igen. Tú puedes hablar y podemos hablar de muchos temas en la palabra de Dios. Man kan tala om många teman om Guds ord. Pero este versículo nos habla que la bondad de Dios, Men den här versen talar la paciencia de att hans Dios, Guds tålamod och godhet, lo que pretende es llevarnos a que nos arrepintamos de la vida que hemos estado llevando. det som ska föra oss till att ångra oss och leva det liv som vi ska leva. Y no sigamos viviendo de la misma manera. Och inte fortsätter att leva på samma sätt. Dios va a continuar siendo bueno. Gud kommer fortsätta att vara god. Independiente de la decisión que tú tomes, Oavsett vilket beslut du tar, Él va a seguir siendo bueno. så är han fortfarande Él va a god. seguir siendo fiel. Han är fortfarande trogen. Él va a seguir siendo paciente. Han kommer fortfarande ha tålamod. Él va a seguir dando de su amor, Han kommer fortsätta ge av sin kärlek. porque es su esencia. För att det är hans essens. Pero eso no quiere decir Men det här innebär inte que si las cosas, cada vez que oramos al Señor nos responde, att varje gång vi ber så svarar han. no quiere decir de que de repente estemos actuando bien. Det innebär inte alltid att vi gör rätt. Por eso es necesario venir y estar en comunión con Él. Det är därför det är viktigt att man kommer och har den här Porque gemenskapen Él med quiere honom. tener una intimidad contigo. För han vill ha en närhet med dig. Lo que vino a hacer Jesús no es a formar una religión. Det Jesus kom var inte för att forma en religion. Él vino a que tengamos una relación con Dios. Utan han kom för att vi skulle kunna ha en relation med honom. ¿Y cuántos de nosotros hemos menospreciado o no le hemos dado el valor a la relación con Dios? Hur många av oss har föraktat och inte gett en värde till den här relationen med Gud? Necesitamos tener una relación con Dios Vi måste ha en relation med Gud para cambiar muchas cosas. för att förändra många saker. Yo he visto de todo, hermanos, yo he visto de todo. Yo no sé cuántos años ya tengo. Jag har sett En Ictus, utav allt. Jag vet inte hur Creo många år que, si no me equivoco, 20. jag kanske har ungefär 20 år här i Ictus. Om Poquito inte jag más. tar misstag. Ah, vine chihuahua.
arbolito. Pero 20 años, ya. En 20 años, hermano, Under de här 20 åren yo he visto familias så har jag sett familjer destruidas, som har blivit förgjorda. pero también he visto familias restauradas. Men även familjer som har blivit återskapade. He visto vidas destruidas, Liv som har blivit förstörda. pero también he visto vidas restauradas. Men även sett liv som har kunnat byggas upp. Ya no depende de Dios. No depende de Dios. Och det är inte upp till Gud. Depende de cada uno de nosotros. Utan det är upp till var och en utav oss. Que cuidemos esta relación con Dios. Vi ska bevara den här relationen med Gud. En el Antiguo Testamento hay una historia. I Gamla testamentet så finns det en Está en historia Jueces, i Domarboken que es el llamamiento de Gedeón. Som är kallelsen. Gedeón. om Gedeon. Cuando Dios llama a Gedeón, När Gud kallar på Gideon. en el capítulo 6, I Domarboken kapitel 6 ahí cuenta este relato så tar de upp det här, berättelsen. que el pueblo de Israel le había dado la espalda a Dios. Israels folk hade vänt Gud ryggen. Había menospreciado todo lo que Dios había hecho con ellos. De hade föraktat allt det som Gud hade gjort Y för le dieron dem. la espalda y comenzaron a seguir otros dioses. De vände sig, gav honom ryggen och började följa andra gudar. Y dice la palabra que por 7 años, Ordet säger att i 7 år dice que estuvieron escondidos. så gömde de sig. Y dice que se escondieron en cuevas, Och de gömde sig en los cerros, en cuevas se escondieron. i grottor och bergfästen. Porque dice que cuando ellos sembraban För det står att när de sådde y llegaba el tiempo de recogerle el fruto, och när skörden var inne, man skulle skörda, los enemigos de alrededor sabían ya. så visste redan fienderna Y dice que om. venían y les quitaban todo. Och fienden kom och tog allt. Y esto hacían durante 7 años. Under 7 år så gjorde man det här. El pueblo de Dios estaba empobreciendo. Guds folk började falla. Y se comenzaron a esconder. Och de började då att gömma sig. Pero dice que en un momento ahí Gedeón estaba sacudiendo el trigo escondido. Och Gideon han var gömd och han började skaka av det här vetet. Pero vamos a leer unos versículos para... Léanlo en su casa también, hermano. Vi ska bara läsa några verser, men det är bra om ni läser det hemma. Vamos a leer del verso 1 y vamos al 14. Från vers 1 till 14 ska vi Léelo en läsa. sueco, a ver. Israels barn gjorde det som var ont i Herrens ögon, och han gav dem i midjaniternas hand i 7 år. Midjaniternas hand blev Israel så övermäktigt att Israels barn på grund av midjaniternas gjorde hålor som nu finns i bergen och grottor och bergfästen. Så ofta israeliterna hade sått drog midjaniterna, amalekiterna och östlänningarna upp mot dem. Stod läger emot dem, överföll dem och fördärvade landets grödda ända fram till Gaza. De lämnade inget kvar att leva av i Israel, varken får, oxar eller åsnor. De drog dit upp med sin boskap, sina tält, talrika som gräshoppor. De själva och deras kameler var omöjliga att räkna och kom in i landet för att fördärva det. Så blev Israel utarmat genom midjaniterna, och Israelers barn ropade till Herren. När Israels barn ropade till Herren för midjaniternas skull sände Herren en profet till Israels barn. Denne sade till dem: så säger Herren Israels Gud. Jag själv har fört er upp ur Egypten och hämtat er ut ur träldomshuset. Jag har räddat er från egyptiernas hand och från alla era förtryckares hand. Jag drev bort dem från er och gav deras land åt er.
Och jag sade till er, jag är Herren er Gud, ni ska inte frukta de gudar som dyrkas av amoreerna, vilkas land ni nu bor. Men ni lyssnade inte till min röst. Amén. Como vemos, ellos estaban escondidos porque les quitaban todo, ¿cierto? Som vi såg här så var de gömda för att de blev av med allt. Ellos le dieron la espalda a Dios. För de hade vänt ryggen till Gud. Pero dice que... ¿Perdón? ¿No he leído en español? Perdón. Amén. Dice, los hijos de Israel hicieron lo malo ante los ojos de Jehová, y Jehová los entregó en mano de Madián por 7 años. Y la mano de Madián prevaleció contra Israel, y los hijos de Israel, por causa de los madianitas, se hicieron cuevas en los montes y cavernas y lugares fortificados. Pues sucedía que cuando Israel había sembrado, subían los madianitas y amalecitas, y los hijos del oriente contra ellos subían y los atacaban, y acampando contra ellos destruían los frutos de la tierra hasta llegar a Gaza, y no dejaban de comer en Israel, ni ovejas, ni bueyes, ni asnos, porque subían ellos sus ganados y venían con sus tiendas en grandes multitudes como langostas. Ellos, sus camellos eran innumerables, así venían a la tierra para devastarla. De este modo empobrecía Israel en gran manera por causa de Madián, y los hijos de Israel clamaron a Jehová, y cuando los hijos de Israel clamaron a Jehová a causa de los madianitas, Jehová envió a los hijos de Israel un varón profeta, el cual les dijo: así ha dicho Jehová, Dios de Israel, yo os hice salir de la tierra de Egipto y os saqué de la casa de servidumbre, os libré de mano de los egipcios y de mano de todos los que os afligieron, a los cuales eché de delante de vosotros, y os di su tierra. Y os dije, yo soy Jehová vuestro Dios, no temáis a los dioses de los amorreos en cuya tierra habitáis, pero no habéis oído mi voz. Como vemos ahí, Som vi såg där la situación estaba difícil, ¿cierto? så var situationen väldigt svår. Pero Dios tenía un pacto con el pueblo de Israel. Men Gud hade ett förbund med Israels folk. Y Dios estaba esperando ahí, es paciente. Och Herren han väntade där, han var tålmodig. Fueron muchos años. Många år Pero gick Dios decía, ¿a qué hora claman? ¿A qué hora buscan? och han tänkte, ¿A qué hora me när ska de buscan? söka efter mig? qué hora När ska levantan de su ropa voz? till mig? När ska de höja sin röst? ¿En qué momento comienzan a llamar por Vilken ayuda? stund kommer de att börja ropa efter hjälp? Y dice ahí Och det que cuando står ellos clamaron a Dios, att när de började ropa till Herren Dios respondió. så svarade Herren. Dígame, ¿ellos le dieron la espalda a Dios? Gav de ryggen till Gud? ¿O fue Dios el que le dio la Eller espalda var a det ellos? Gud som gav dem ryggen? Ellos le dieron la espalda a Dios. Det var de som gav Pero cuando ryggen. ellos clamaron a Dios, Men när de ropade till Gud Dios respondió så svarade Gud. y les envía un profeta, Han sände en profet, un hombre de Dios, ett Guds barn, para recordarles todo lo bueno que Dios había hecho con ellos. för att påminna dem om allt det goda som Gud hade gjort för dem. Para decirles que fue Dios el que los sacó de la tierra de Egipto. För att tala om att det var Gud som hade tagit bort dem ur Fue él que los sacó de Egyptens servidumbre. land. Él los Ur sacó de servidumbre. slaveriet. Y les dijo que es Él el Dios. Och han sa att Todopoderoso. det är han är Gud, den allsmäktige. No teman, Frukta no inte, teman a los dioses frukta que inte están fuera. deras andra gudar, de som är där ute. Pero le dice, pero no han escuchado mi voz. Men ni har inte lyssnat till mitt ord. No han escuchado que yo les estoy diciendo, estoy con ustedes. Ni har inte lyssnat till mig när jag har sagt att jag är med er. A veces el temor nos hace escondernos. Ibland så gör fruktan så att vi El gömmer temor oss. por las situaciones nos aplastan. Fruktan för de olika situationerna gör oss mindre. Pero es donde más tenemos que clamar. Men det är då vi som mest behöver Es ropa till donde más Herren. tenemos que clamar por la ayuda de Dios. Det är då vi som mest behöver utav En las Guds hjälp. situaciones que están difíciles, I de situationerna där det är svårt. es donde más tienes que clamarle a Dios. Det är då du behöver ropa till Gud. Dice después que el ángel de Dios se le presenta a Gedeón. Det står sen att ängeln som Gud sände står inför Se le Gideon. presenta mientras Gedeón estaba ahí sacudiendo y mirando ahí por la... Medan Gideon stod där och skakade det här No sé si la filten. cueva eller- tendría ventana, pero
Jag vet inte om den här Creo grotten que kanske estaba hade något sacudiendo y litet mirando si fönster venían eller para ver något. si le iban a quitar el trigo. Men con Gideon temor. tittade ut, stod där och skakade Y el det Señor här le lakanet. dice esto, léele del verso 11 al 14. Men Herren sa det här, och vi läser från vers 11. Herrens ängel kom och satte sig under trebiniten vid Ofra, som tillhörde abiseriten Joas. Dennes son Gideon höll på att klappa ut vete i vinpressen för att gömma det för midjaniterna. Hasta el 14. Del 11 al 14. För honom uppenbarade sig Herrens ängel och sade till honom: Herre är med dig, du tappre stridsman. Gideon svarade honom: Å min herre, om Herren är med oss, varför har då allt detta kommit över oss? Och vart är alla hans under som våra fäder har berättat om och sagt? Se, har inte Herren fört oss ur Egypten? Nu har Herren övergivit oss och gett oss i midjaniternas land. Då vände Herren sig till honom och sade: Gå i denna din kraft och fräls Israel ur midjaniternas våld. Se, jag har sänt dig. Que viene algo interesante, hermano, mire. Dice que vino el ángel de Jehová y se sentó debajo de la encina que está en Ofra, la cual era de Joás Abieserita, y su hijo Gedeón estaba sacudiendo el trigo en el lagar para esconderlo de los madianitas. O sea, él estaba en el lagar, no estaba en la cueva metido, estaba en el lagar sacudiendo el trigo, ¿ya? Y dice, el ángel de Jehová se le apareció y le dijo: Jehová está contigo, varón esforzado y valiente. Estaba tratando de esconder las cosas, Gideon försökte gömma sakerna atemorizado de los enemigos, och i fruktan för fienderna. y el Señor le dice: el Señor está contigo, varón esforzado y valiente. Och ängeln sade till honom: Herren är med dig, du tappre stridsman. Entienda una cosa, hermano. Förstå en sak, mina syskon. Independiente de la situación que tú estés viviendo ahora, Oberoende av den situation som du lever nu, independientemente de cómo te sientas tú, oberoende av hur du känner dig, si tú te sientes con temor om du känner dig o i te sientes fruktan, que no puedes más con la Eller- situación, eller känner att du inte orkar med situationen pero mera. aquí lo que cuenta es lo que Dios ve, Men här, det som sägs, det är vad no Gud lo que ser. veía Gedeón. Inte vad Gideon såg. Gedeón estaba escondido y tratando de esconder para que no le roben. Gideon var gömd och försökte gömma Pero el för att Señor de le inte skulle dice, stjäla. Men Herren sa: Yo estoy contigo, varón Ya. esforzado y valiente. jag är med dig, du tappre stridsman. Y es el mensaje que yo quiero darle a alguien aquí en este lugar. Och det är det meddelandet som jag vill ge till någon här på den här platsen. Independientemente de la situación que tú estás hoy. Oberoende av den situationen du Y que är tú i sientes nu. de repente que tú no puedes más. Och du kanske känner att du inte kan mera. Yo no puedo más. Du kan inte, jag kan inte mera. Pero el Señor te dice, Men Herren säger dig, varón, du stridsman, mujer, du man, du esforzada, kvinna, esforzada y valiente. som är modig. El Señor está contigo. Herren är med dig. El Señor está contigo. Herren är med Y dig. Él va a pasar contigo toda esta situación. Och han kommer gå med över hela den här Él en situationen ningún som du momento ha estado går. lejos. Han är inte långt ifrån under några omständigheter. Aunque tú te veas débil, Trots att du kanske ser svag ut, Él te ve como un varón y una mujer så esforzada y ser han valiente. dig som en man eller kvinna som är modig i Herren. Él sabe todo lo que tú has pasado. Han känner till allt det du har gått igenom. Y Él no te ha dejado. Och han har inte lämnat dig. Así tú te sientas con temor. Och du kanske känner att du har fruktan. Pero lo que Él ve es otra cosa. Men det han ser, det är något annat. Él ve un varón y una mujer de Dios esforzado. Han ser en man eller en kvinna, tapper Y i si, Herren. y si seguimos leyendo aquí dice, y Gedeón respondió, oh Señor mío, si Jehová está con nosotros, ¿por qué nos ha sobrevenido todo esto? ¿Y dónde están todas las maravillas que nuestros padres nos han contado? Diciendo, ¿no nos sacó Jehová de Egipto? Y ahora Jehová nos ha desamparado y nos ha entregado en mano de los madianitas. Él no podía ver Han kunde inte se que el Señor siempre estuvo ahí. att Herren, han var alltid där. Porque Él tenía su vista puesta en las circunstancias. För han hade satt sin syn på omständigheterna. No tenía puesta su vista
en el Dios poderoso que tiene. Han hade inte satt sin blick på den mäktiga guden som han hade. Y él pensaba que era Dios el que los había dejado de lado. Och han trodde att det var Gud som hade lämnat dem, som hade övergivit dem. Y mirándole Jehová le dijo, ve con esta tu fuerza y salvarás a Israel de la mano de los madianitas. En otras palabras, Och med I verso andra, 14. i vers 14 står det, då vände Herren sig till honom och sade, gå i denna din kraft och fräls Israel ur midjaniternas våld. Se, jag har sänt dig. Med andra ord, puede que tú no tengas fuerzas hoy. så kan det vara att du kanske inte har några krafter nu. Que ya tú dices, pucha, ya he estado luchando y luchando y ya no me dan la fuerza. Du kanske känner att du har kämpat och du har inga Yo no krafter veo kvar. cambio en la situación. Jag ser ingen förändring i situationen. Pero el Señor está diciéndole a él, Men Herren säger till honom, anda con esta tu fuerza, gå med den kraft. con esta tu fuerza, con la que tienes, Gå i denna din kraft, den som du har. sea poca Oavsett om det är lite o sea nada, eller ingenting. con esa fuerza el Señor te va a usar. Med den kraften så kommer Herren att använda dig. Si uno comienza a leer más adelante, va viendo que él comienza a poner pretextos y quejas. Om man fortsätter att läsa i versen så sätter han upp olika, Y según uno lee, él no tenía ni fuerzas. så sätter han olika motsägelser till det Gud säger. Och enligt honom så har han inga krafter kvar. Pero el Señor le dice, anda con estas fuerzas que tú tienes. Men Herren säger till honom, gå med den här kraften som du har. Anda con estas tus fuerzas. Gå i denna din kraft. Y yo voy a liberar a Israel del enemigo. Och jag ska befria Israel Te voy a usar från para hacer fienden. bendición. Jag ska använda dig för att vara till välsignelse. Y lo interesante viene más adelante, pero eso sí ya lo van a leer en la casa. Och det intressanta kommer längre fram, men det får du läsa hemma. Porque Gedeón sale a buscar quienes lo acompañaban a la guerra. För Gideon gick ut för att leta efter folk som skulle gå med honom i striden. Y dice que se juntaron como 30.000 hombres. Och ungefär 30 000 man anslöt sig. Y el Señor le dice, son demasiados. Och det är för många, sa Herren. Imagínense, nosotros pensamos mientras más mejor, ¿no? Kan ni föreställa er? Vi tänker ju mer ju bättre. Pero él le dijo, son demasiados. Men det är för många, sa Herren. Dile los que tengan un poco de temor y que no están muy seguros de ir, que se regresen, ¿no? Och säg åt dem som inte är så modiga, de som har lite fruktan, säg åt dem att gå. Y se regresaron como 10.000. Och cirka 10 000 gick Exactamente, därifrån. bueno, léalo usted, pues, hermano, también. Jag vet inte exakt, men, sé si men fueron- det är bättre om ni No sé läser si fueron också. 10.000 o 12.000, no recuerdo Jag bien. vet inte om det var 10 eller 12 000. Ja. Pero el asunto es que Dios le dice, todavía son demasiados. Men saken är den att Herren säger att det fortfarande är för många. Y les dice, mire, mándalos a que beban agua de una fuente que hay ahí. Och Herren sa, skicka några för att dricka vatten Que ur todos någon vayan a la sån fuente här, a beber agua. ur någon, en källa, en fontän. Mándalo a todos que vayan a sacar agua, Sänd alla och que vayan a tomar dricka agua. vatten. Los que se tiren en el suelo, Och de som ligger sig ner på marken, pero así echado en el suelo, raklånga ner De på panza. marken, där på mage, ahí en el suelo, y tomen el agua y la laman como perros, dice así, och de som slänger sig ner på mage, ligger där och tar vatten och dricker det som en hund, som hundar gör. sepáralos para un lado. Ta bort dem lägg dem åt sidan. Y a los que tomen agua arrodillados, Och de som dricker vatten knäböjda, que se regresen también. låt dem återvända också. Y fueron 300 los que se tiraron ahí de barriga. Och det var ungefär 300 som la sig där på mage. Y con los 300 venció al enemigo. Och med de 300 så övervann han Con fienden. 300. Med bara de 300. Las cosas que hace Dios. Se vad Herren gör. Yo lo que veo en esta historia, hermano, Det jag ser i den här historien, el Señor le dijo que no sean muchos porque después van a pensar que es por sus propias fuerzas que hicieron las cosas. Herren sa att det inte ska vara så mycket folk så att de inte ska tro att det är med deras egna krafter som de har gjort saker. Pero yo voy a usar a los que se rinden por completo Den jag ska använda utav de som ger sig helt och hållet delante de la fuente que es Jesucristo. inför den källan som är Jesus Kristus. Aquellos que se rinden por completo, De som ger sig helt och hållet, que han dejado de lado todo som por har el lämnat Señor. allt för Herren.
a los que están tirados delante de la presencia de Dios, De som ligger där inför Herrens närvaro, a los que su vida es Jesús, vars liv är Jesus, que no quieren nada más que la presencia de Dios. och de som inte vill något mer än bara Herrens närvaro, A ellos usó Dios de använder Gud para liberar a todo el pueblo. för att befria folket. Hay gente que va a estar arrodillada, Det finns folk som kommer vara knäböjda, pero a los que anhelen y busquen su presencia. de som längtar efter hans närvaro. En esa posición tú no puedes hacer nada, hermano. I den positionen kommer inte du kunna göra något. Tú no puedes argumentarle nada a Dios en esa posición. Du kan inte argumentera något i Tú den no puedes positionen. hacer las cosas por tu propia cuenta en esa posición. I den positionen kan inte du göra saker för dig. Dios está buscando un corazón Gud söker efter ett hjärta rendido a Él, som är givet helt till honom, que no menosprecia som inte föraktar la bondad, hans godhet, la paciencia det tålamod y la longanimidad de Dios. och hans godhet. Que tengan anhelo por su presencia. Att man ska längta efter hans närvaro. Los hermanos de la alabanza pueden venir. Lovsångsgruppen kan komma fram. Hace 5 años que Dios nos habló estas cosas que compartí al principio. För 5 år sedan talade Herren till oss det jag sa från början. Que nos mantengamos orando, buscando de Dios, Att vi ska be och söka utav Herren. porque cosas iban a venir. För att saker skulle komma. Si tú has llegado después de ese tiempo, Om du har kommit efter den här tiden, yo creo que es el tiempo de ponernos delante de Dios, så är det nu tid att vi ska sätta oss inför Herren. de buscar de Dios. Söka utav Gud. Es la única manera, Det är det enda sättet. rindiéndonos ante Él, Att ge oss helt och hållet till honom. que las situaciones pueden cambiar. Situationerna kan förändras, En Él lo tienes todo. men i honom har du allt. Él va a seguir siendo bueno. Han kommer fortsätta vara god. Él va a seguir respondiendo tus oraciones. Han kommer fortsätta svara på dina böner. Él va a seguir siendo paciente. Han kommer fortsätta ha tålamod. Pero ¿qué puedes dar tú? ¿Puedes darle el valor que realmente tiene? Men vad kan du ge? Kan du ge det värdet som det egentligen ska ha? La sangre de Jesús. Jesu Kristi blod. Vamos a adorar al Señor. Vi ska be till Herren. Creo que por eso el Señor decía, el reino de Dios es para los violentos, los que quieren arrebatar el reino. Guds rike är för de som vill ta sig utav hans rike. Que a pesar de las circunstancias que tenga a tu alrededor, tú sigues adelante. Trots omständigheterna så fortsätter du framåt. Voy a hacer la voluntad de Dios. Jag ska göra Guds Voy a vilja. hacer la voluntad de Jag Dios. ska göra hans vilja. Voy a buscar su presencia. Jag ska söka utav hans närvaro. Porque en su presencia lo tengo todo. För i hans närvaro så har jag allt. Pero a veces queremos entender a Dios. Men ibland så vill vi förstå Herren. Aquí arriba, Här uppe. queremos entenderlo con nuestro conocimiento. Vi vill förstå honom med våran Förstånd. vetskap, för våran förstånd. Pero la única manera de que tú puedas conocer a Dios Men enda sättet som du kan lära känna Gud es a solas con Él. är att kunna spendera tid ensam med honom. Ahí es donde tú vas a poder conocerlo más. Där kommer du kunna lära känna honom. Cuando tú ores, När du ber, entra en tu aposento kliv in i det rum y órale a tu Padre que está en lo secreto. och be till din fader som är i det gömda. Y tu Padre que te ve en lo secreto Och din fader, han som ser dig i det avskilda, te va a recompensar en público. kommer och berömma dig inför andra. ¿No está así en la palabra de Dios? Är det inte så i Guds ord? Está así en la palabra de Dios. Det är så i Guds ord. Dale el tiempo a Dios. Ge tiden till Gud. Dale el tiempo al Señor. Ge tid till Herren. Él te anhela celosamente. Han längtar efter dig. Y tú vas a ver cómo comienza a cambiar las situaciones. Och du kommer se hur situationerna kommer börja förändras. Vamos a adorar a Dios. Vi ska be